Skitungarna, nu börjar Scooby-Doo. Men hallå där, klockan 9 ska man dansa runt granen. Det gör vi alltid i vår släkt. Ja, vill du dansa så dra till Lanzarote. Här hos familjen Svensson firar vi en äkta svensk gammaldags jul. Ja, vi ser på tv. Just det. Ja, det är jättefint gumman, men skynda på här nu. Scooby-Doo börjar ju vilken sekund som helst. Hyvää päivää. Pääminister Ingvar Carlsson matkusti tänään EU-komission kokoukseen Brysselissä. Men vad är detta för något? Det är julsången, Gustav. De brukar sjunga det på julen just. Och nu, alla barn, kommer det ni har väntat på. Tack gode. Tomten Strus och Snurre Snigel. En prisbelönt tjeckisk dockfilm från 1976. Tjeckisk dockfilm? Vad är detta? Scooby-Doo går på TV3 i år. TV3? Den enda kanal vi inte går in. Det här trodde jag aldrig. Vadå? Ja, de gör vad som helst för pengar, den svikar hund. Nej, men var ska du nu, Gustav? Pettersson har köpt en parabol i förrgår.